Dags för Minecraft igen, guys. Avsnitt 8. Vad säger ni? Härligt. Denna gången, som ni ser min värld, så är vi här. Men den här gången, som ni ser, har jag bytt träls. Ni ska få se vad den här leder. Nu ska jag se, jag måste filma och styra samtidigt. Som ni ser, här nere, så går det räls. Ni ser här nere, eller räls. Ni ser hur långt det går. Jag tänkte att jag skulle bygga ett nytt, och det är ett hål där nere. Ja. Så går det till det här fina området. Som ni ser, riktigt fint här. Sen har jag byggt ett stopp här nere, som ni ska åka till. Yes. Oj, det är till och med djur här nere. Fint. Blommor. Nu ska jag visa var stoppet ligger. Jag måste styra samtidigt. Ganska svårt. Nu ska vi se. Vi går ner helt. Yes. Ja, nu måste jag böja upp. Här har vi då stoppet. Jag är inte färgad. Ni ser, jag har lite grejer som jag ska använda. De saker ni ser är härligt. Här är då stopp. Här ska jag bygga lite fina grejer. Lite fina trädare. Härligt. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på detta. Korta Minecraft avsnittet säger jag gilla och kommentera. Prenumerera. Se på en klar del så missar ni alldeles det. Tack för detta Minecraft avsnittet. Hej då.